Jag ska förenkla här och jag har fem stycken A här och sen ska jag dra bort tre stycken A. Jag hanterar alltså termer som som innehåller, eh, som ser ut på liknande sätt. Alltså de som innehåller A hanterar jag för sig och de som är konstanter hanterar jag för sig. Så 5A subtraherat med 3A, det är två stycken A. Sen har jag 10 minus 9, det blir 1. Så svaret 2A plus 1.